Nej. Och det var intro för allihopa, för Marcus ska spela GTA San Andreas Definitive Edition, säger vi. Får du spela Larry nu? Ja. Välkommen till Definitive Edition San Andreas. Hur fan var länge sedan jag spelade här? För runt 2006 eller vad? 5 years on the East Coast. It's time to go home. Det är alltid på väg att gå hem. Du, jag borde åka till Los Angeles. Gamla god spel. Ja, Marcus, har du kört San Andreas? Nej, jag tror inte. Vad du tror inte? Fan, du borde veta. Nej, jag tror inte jag har kört. Just det, du har kört alla GTA-spel, fan, i jävla. Jag har aldrig sett att jag kört alla GTA-spel. Ja, du visste. Visst är det händer, Marcus, ja. Fan, jädra. Polisen här. Gå på knäna, Marcus, jag vet. Gå på dina knäna. Fy fan vilka jävla konstiga ansikten de här. Jag har kläder på dig. Ja, du har alltid kläder på dig. I'll take that, Fernandez. Hey, that's my paper, man. That's money. That's money. This is drug money. Ja, drogpengar, Marcus, fan. Det har du alltid, Marcus, med dig. Ja, drogpengar, fy fan. You haven't forgotten about us, have you, boy? Hell no, Officer Tenpenny. I was just wondering what took y'all so long. Vad tog ni alla så långt, Marcus? Jag undrar med. Ease up, man. Jag undrar också varför det tog så lång tid för dig, Marcus, att polis fick tag på dig. Watch your head. Get out of here, you small bastard. Stupid Mexican. Jag undrar också varför det tog så lång tid tills polisen tagit dig. Hey, man, my bag. Nej, du hackar till. Jag vet inte. Ja, från polisen, ja, Marcus. Du var länge sedan du blev tagit från polisen, så det börjar bli dags nu. Nej. Jo, du har aldrig blivit angripen. Ja, det vet jag. Och Marcus får polis komma tillbaka under juni under spelet, som sagt. Så länge känner ni mig hela maj. Och april. Tack, Marcus. Ja. Nej, han ska inte finna att förbereda vår bröllop, så därför. Nej, aldrig livet. Men snarare, han är i Thailand. Han meddelade mig att han skulle höra av sig i Thailand, så han är i Thailand nu. Det är därför det blåser. Det är därför det blåser i bakgrunden. Riktigt blåsväder där bakom. Vad fan gör du för något? Jag är ute och drar ven. Tar ven? Man får inte ta ven. Du sa att du skulle äta först. Nej, jag sa att jag inte är datum. Nej, jag äter. Det här är Ballers Country, fan, Marcus. Ja, Marcus. Och är du på denna territorium så blir du mobbad. Ja, det vet jag. Vet, förra tiden så var mycket gäng, Marcus, vet. Ah, shit. Here we go again. Ja, förut så var mycket gäng, Marcus. Rolling Heist Ball Country. Now I represent Grove Street in 5 years, but the Ballers won't give a shit. Nej, the Ballers won't give a shit. Herregud. Men jag bryr mig. Yay! Välkommen till GTA San Andreas. För länge sedan jag köpte. Men det är länge sedan jag körde här. Om jag kommer ihåg allting. Var det så att man... Okej, XA. Jag brukar alltid starta med slå Ballers. Kom igen, Ballers! What's head? Come on, boys. Först har jag en liten pull. Polisen! Marcus, hjälp mig! Polisen, Marcus är här! Nej. Man ska alltid börja slå poliser. Eller slå andra gäng, heter det. Ja, Marcus, Grove Streets kan suga min kuk. Vad? Det var det ens, det var det de sa. Det ska jag absolut inte göra. Man ska alltid slå. Jag minns från början när jag brukar alltid köra på de här gängen. De har massa pengar och vapen. Au! Sluta. Fan, bytte jag vapen.
på den knappen. Okej, den knappen. You mother! Woo! 60 FPS på GTA San Andreas. Ja, det hade jag inte väntat. Bara på. Extra pengar innan. $500 Marcus. Vet du hur mycket pengar blir? Nej. 5000. Ja, det är bra. Kan du fatta det att det finns folk som har med sig 5000 kronor i handen? Nej. Nej, hur ska vi klara Marcus? Klara för vad då? Det där, det vet jag. Pengar, vapen, pengar. Woho! Au, au, au! Sluta skjuta mig, Marcus, ni jävlar! Va? Sluta skjuta mig, Marcus, det är olagligt att skjuta på folk. Men jag skjuter inte, det är otroligt att jag gör det. Jo, men vet du vad jag gör det? Nej. Ah, skit, nu kommer jag dö på det. Tack, Marcus! Jo, det gör så jag dör! Jag har bara lite liv! Tack så mycket! Ja, det är du som spelar! Ja, men det är du som skäller! Nej, jag skäller inte! Come on in, let's do this! Ah, skit. Det brukar finnas stjärnor här, fasken! Ja. Shit! Ah! Jag dog! Tack Marcus, din jävel! Jag har inte gjort något! Du dödade mig! Och nu förlorar jag alla mina vapen för det. Tack Marcus! Jag har inte gjort något det där! Jo, fy fasiken, jag dog fan i början. Det gick så jävla bra, fuck you polis. Nej, fuck you polis! Det vill jag inte höra med. Jag ska slå den här jävla polisen. Kom igen, jävla polis! Fuck you! Nämen! Jag klickar inte ens på mappen. Det fanns siktigt, jag kommer inte så. Fuck you, polis! Nej! Du är fängslad! Tack Marcus, ditt fel igen. Det här är en bra start att bli fängslad och allt möjligt från i polisen. Är det Marcus? Vänta lite. Nej, jag frågar dig Marcus. Det är väldigt bra att man blir fängslad. Ja, det är ganska bra att ja, eller hur? Jag gillar att jag kan komma in i en polisstation och... utan att de säger, okej, en tjuv är här inne. Det är bra. Och hitta en dildo på polisstationen. Fy fasken Marcus, vad har du gjort? Ja, visste du att poliser har dildo i polisstationen? Det har vi el och det har vi... Det var en polis... Jag måste säga polis, det var en jävla... Jag gillar att det finns en pistol mitt på gatan. Eller mitt på gatan, mitt på... hos polisen. Nu tror jag om jag tar den här pistolen så kommer polisen bara ta mig nu. Om de inte ser mig. Som nu. Fasken. You dick. Ah! Jag har inte gjort något. Ja visst det fan. Du skjuter på mig. Du skjuter på mig Marcus. Hjälp. Ja men du är ju. Hjälp. Jag är inte där. De skjuter mig Marcus! De skjuter mig! Jag dog! Fasiken. Okej, jag ska inte leka mer. Eller? Va? Jag ska inte leka mer. Jo, vill jag aldrig leka. Jag tror jag åker där jag ska gå till. Man ska aldrig leka med polisen. Det ska ni lära er.
Bara åka. Man ska åka bara ambulans bara. Jo. What a bada bada da da. Fortfarande inga vapen. Tack Marcus. Vadå att du hade dragit av vapen? Ja. Ja, du vet jag. Polisen tog mig hela tiden och du kan inte stoppa dem. Jag vet inte vart du är. Ja, inte jag heller. Eller jag vet var du är. På riktigt inte i spelet. Jo, du vet vad jag är i spelet. Whoops. Whoops. Det är roligast att de aldrig attackerar mig i början. De små gängen. Där pinnen så blir det ju... Ska bara samla lite vapen så länge. Tills polisen inte kommer ta mig igen. Alltså Marcus, han gillar när jag tar på polisen. Ser du? Han räknar till och med hur många gånger jag tar på polisen. 1, 2, 3. Där och sen är det bara några stuckar där då. Billigaste att ta pengar. Och pengar. Får du så mycket pengar på att du får gå till sjukhuset? Ja, det vet jag inte. Jo. Jag har redan förlorat så mycket pengar. Och polisen är här också fan. Det är bra, polisen jagar efter han. That's very kind of you. That's the best you got. Okej, det var inte bra. Nej, Marcus! Kan du Marcus, tar du hand om polisen? Nej, jag vet inte. Nej, vi skiter för här smakar. Ja, jag är också en skiter, så ta hand om polisen nu, vi skiter. Nej, du är inte. Det är ditt hem, så att... Nej. Jo, ditt ansvar, Marcus, när det händer något händer saker. Oh, yeah, jag gillar att de tappar bort mig så fort de ser mig. Va? Jag gillar att de tappar bort mig så fort de ser mig. Bara okej, okay. Bara hej då, där har vi tjuven. Vi lämnar honom i fred. Fick en ganska rätt bra ändå, så för att vara definitiv edition som man har hört tidigare. Se, hur gör man när han ska... Ja, gör det hans hals just. Ja. Ja, Marcus, det är bra när man duckar. Vadå? När du duckar så ser det ut som att du har en typ en anka hals. Om man säger så. Grove Street. At least it was before I fucked everything up. Ja, Marcus. Tills allting var fucked up everything up. Tack. Precis. Ja, Marcus. Tror du att tjejer går ut med bikini mitt på dagen, va? Ute på centrum. Mitt på dagen, eller mitt på dagen, så bara... Mitt på dagen, så. Big smoke! Det är bra att man heter stor rökare när man heter så i namnet. Stop it! What are you doing, Carl? Ryan,
Ja du. När man förlorar sin mamma på grund av ett gängkrig. Det är därför man aldrig ska leka i gäng, Marcus. Kriminella. You picked the wrong house, fool! You picked the wrong house, fool! It's me, Carl. Chill, chill! Det ska jag också göra när Marcus kommer i skitop. Oh my god! Ja, när du kommer in i skitop så tar jag fram en baseball, vad kallas det? En träs baseball, du vet vad det kallas. Ja, och sen när du kommer in bara... när du kommer fram till, när du går in i skit och säger du var i fel hus, Marcus! What fuck? Bro? Same things make us laugh, make us cry. But right now we gotta take care. Fan, ansikte på mig ser det. Du förstört min barndom. Du ser bra på vissa delar, men deras ansikte så jävla dockor. Vissa gånger kan det se bra, vissa gånger ser det inte bra ut. Yeah, that's cool. Nice car, smoke. You know me, it's not cut. Keep the value in it, keep it real. Nej, det är ingen fin bil. I miss you these 5 years, man. You're gonna be real happy to see you. Hey, what's up, y'all? Look who I found hanging around. Carl, hey, good to see you. I can't believe she gone, man. That's another funeral you ran away from, fool. Just like Brian's. Hey, she was my mama too. Not for the past 5 years she wasn't, nigga. And where the fuck you think you going? What? Get out of my face. I'm going to see Caesar. Oh my god, my ögonen är så fan. At least I got Prince. Oh, and I guess that makes you an upstanding American. Carl, tell him. Ja, föreställer dock ögon och sen så ska du ha känslor. Like it's any business of yours. Fuck you, sweet. Nej, det är för jävligt. What you mean? What? What? From your mother being dead? Take this one real bad. Let me show you one of them. Tony's buried over there. Little devil over there. It big devil over there. Mm-hmm. Man, it's just crazy. Everybody blasts on food. Ja, allting är skit, fan. Allting är skit, Marcus. Du valde att de tog över vår mark, Marcus. Men jädra Sveaskogen tog de här Sveaskogarna tog över er mark, Marcus. Fan, det borde vara krig. Jag vet inte väl. We got to get back to the hood, man. Grab a bike and pedal. If you ain't forgotten that, follow my lead. Se om jag kan skjuta dem där istället. Nej, du får inte skjuta mig. Jo. Då blir jag ledsen. Hur åker jag framåt? Jag vet inte. Gasen. Jag håller på av, fan. Jag kan inte. You can bunny hop by holding and releasing, okay. Ja, jag kan hoppa med cykel, Marcus. Visste du det? Fask. Nej, visste jag inte. Hoppa med cykel. Oh! Fasken. Nu siktar jag på pistolen. Ah! Fasken, jädra skit. Varför ska polisen vara här? Jävla Marcus. Vad har jag gjort nu, Bies? Jag tror att polisen kommer till mig istället. Fan, sluta krocka mig, Marcus, säger jag. Nej, du. Ja, det gjorde det. Man ska jävla auto. Alltså jävla fucking auto. Så, nu dog han. Eller dog de snarare, ska jag säga. Hej då! CJ är maffia. Keep up, motherfucker! Ser du? De är döda, så att den lilla kutsen är borta. Just a liability, CJ. Nej! Why you bother coming back? Straight back into the game, right, dog? Ja! What's it this bad before you left? Woohoo! Got you all thinned out, homie.
Jag minns att jag brukar alltid leka där. Oj, det gick jag fel håret. Nu backar jag. Nej, inte skjuta! Fasiken. Nej. Visste du att Sten Andreas var den enda spelare som man kunde vara två spelare? Och så de tog bort det här nya... Edition, varför? Gamla goda spel är bättre. Nu till och låter man inte man kan köra multiplayer när man kör story. Nej. Eller Ryder. Är långsam? Måste jag vänta på honom? Nu är jag inte trött. Det är Michael som är trött. Nej. Jo. Woohoo, cykla! Det är kul att cykla på gatan. Mitt på gatan nu. Det blir inga elaka eller förbannade trafikanter kommer bli irriterade om man kör lampansvägen bara på med cykel. Man vet mitt på vägen. Det pratar inte om så här på vägen. Det pratar mitt på vägen. Nej. Det här är gangster Marcus. De har kontroll över marknaden. Det här är gangster Marcus. De har kontroll över marknaden. Jo. Just drop in. We all hanging out. Gia, and get yourself some colors, fool. And a haircut. It's embarrassing to be seen with you. Nej, jag har redan gjort en hårklippning så att det är Marcus som behöver klippa håret. Så att annars ser han... Klippa hår? Ja. Ja, han säger att han säger att min karaktär ser så för jävligt ut så han borde klippa hår. Då säger jag bara, jag har redan klippt hår så det är Marcus som behöver klippa hår. Ja. Ja. Getting started unlocked. Woohoo! Eller musiken. Go inside CJ house to continue. Jajamän! Titta vad jag hittar på sen. Titta vad jag hittar på fingrar. Ooh, jag minns det här gamla garaget man hade. Om jag inte minns, fanns det inte något hemlighet bakom den här husen? Ja, precis. Pistol! Woohoo! Det jag tänkte. Fan, vad jättegammal. Goda man minnen på spelet. Och alltid när man ser på gatan ser man alltid en bikinitjej bara på gatan. Med bröst som bara... Som studsar. Fasik. Goda tider. Fasik. Du kan spara spelet, jajamän. Om du sparar spelet så kommer det gå 6 timmar framåt. Ja, man behöver bara jag kan inte prata. Man behöver bara sova 6 timmar enligt spelet. Så det är det man behöver göra. Och kamera! Hjälp mig bort. Ja, du måste fota dig. Nej, jag fotar dig själv. Jag ska spara. Goosey Rider, he lives down the streets. Jajamän, för han vill alltså klippa håret. Fan, ska jag. Ja, går du klippa det? Nej, RB för att svara på telefon, har du. Jag har ju en rakapparat åt dig. Nej. Jag har ju en rakapparat. Ja, Marcus, det här Grove Street-familjen är inte stort tillräckligt, Marcus. Du, jag borde samla upp gängkriminella och ta över med Mark. Jo, det är så det funkar nu, Marcus. Polisen gör ingenting med gängkrimineller. Så vi behöver göra stora krimineller och ta över marken och kriga. Jo, det är så det är den goda, eller goda ska jag inte säga, men den tiden då det var så värst. Oh, hitta en spade som Marcus säger. Ja, då får du börja gräva. Ja, gräva ner ditt kropp. Så att, ja, jag får avsluta denna del av GTA San Andreas Definitive Edition. Och nästa del kommer vi se Riders uppdrag när Marcus ska klippa håret också. Så det blir jättebra. Du ska ju klippa håret så att, vi ses då.